Vi har med oss Karin Bülow Orje. Hur är det där ute på Globen? Ja, det är definitivt mycket folk på plats och det är några av tjejerna som har köat hela natten. Och det är riktigt kallt här fastän det är soligt. Men de är på, ja, det är mycket glatt humör här kan jag säga, över att de ska få se The Foe. Och jag ska bara ha med några tjejer här som faktiskt har sovit här hela natten. Ni kanske har en chans att träffa killarna sen. Ja, det beror på om vi alla får gå in, eftersom att enligt dem så är det bara en, den första som står i kön. Men om det är bara en av oss så tänker vi inte lämna någon, för då blir det ju orättvis. Ingen lämnar någon. Men ni har sovit här i natt, hela natten? Jag har faktiskt inte sovit någonting. Är det kallt? Skitkallt, alltså askallt. Är det värt det? Ja, absolut. Verkligen. Gud vad härligt. Ja, Jesper, vi kommer att rapportera flera gånger härifrån under förmiddagen. Och det är många, många followers här som jag har fått lära mig att det heter. Tack så mycket Kajsa. Det blir mer av både dig och fansen och självaste Foe senare. För det kommer att bli en intervju med dem. Kajsa ska träffa dem strax efter nyheterna klockan 11. Så alla ni Foers, eller vad heter det Kajsa, ni kommer att få träffa dem efter klockan 11, Karin.